Ja! Klockan slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vid din vårvärme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, om går upp och släppa en stressig dag. Bastubröder är vi som glöder 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, ja. Bara bastu, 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 bara bastu. Vi ska bara